dags för lucka 17. Och på egen begäran så kör vi lite Ingemar Johansson igen. Jag visade ju den här boken i förra luckan och den köpte jag ju då i kiosken i Heden någon gång under året 1959-60. På insidan här så finns det en annons för skivan matchreferatet. Philips gav ut den skivan för att Sveriges Radio sände inte matchen utan det sändes över Luxemburg på Philips bekostnad. Och så fanns det att köpa då som en 25 cm LP för 18 kronor. Och jag har ju många gånger tänkt att tänk om jag kunde haft råd att köpa den skivan. Men 18 kronor, det var mycket pengar för en 10-åring då. Men så kommer då internet och Tradera. Och jag sitter och tittar på den här auktionssajten och plötsligt en dag då får jag se skivan med matchreferatet. Och då tänkte jag, oj den där måste jag bjuda på, man kan ju lägga maxbud. Jag gav ett maxbud på 500 kronor. Och spänningen och stegen när det närmar sig avgörandet. Ja, några minuter innan var det någon som bjöd över så jag missade han. Det grämde mig, jag tänkte vara dumsnål där, jag skulle kunna bjuda mera. Och så går det några månader och så kommer ett annat ex. Att det har 1000 kronor då som maxbud. Samma sak, den gick min näsa förbi. Det går ytterligare några månader och så kommer det ett nytt ex. Men 1500 då? Jaha, då fick jag för 170 för då var det inga andra intressenter med. Jag tycker det är att jag tjänar ju faktiskt 1300 spänn drygt på affären. Efter många års väntan så är i alla fall skivan i min ägo nu. Så här ser den ut. I mitten här ser vi Ingemar Johansson. Och så har vi Edvin Ahlqvist. Och så har vi då han som refererade matchen på Radio Luxemburg, Lars-Henrik Ottosson. Det var alltså inte Arne Thorén som refererade matchen. Det var inte heller Lennart Hyland. Utan han heter Lars-Henrik Ottosson. Vi ska väl ta och lyssna nu lite grann då på ett litet parti av den här matchen förstås. På en tidstypisk spelare här. Lloyd han går in knappt med vänster, försöker den öppna en närkamp. Ingemar håller han på avstånd med vänstern, jabbar bort med vänstern. Ingemar bara står med garden. Ingemar håller upp garden ett tag och drar sig bakåt, försöker med vänstern igen. Lloyd han håller ut. Och där ligger Ingemar Berger! Lloyd i backen! 5, 1, 7, 8, 9! Lloyd kanske till ute! Fokka säger domaren, Ingemar är fram igen. Slår till honom, bläst ut vart Lloyd! Det kan inte bli annat än en knockout här. Lloyd har aldrig målat mig. Liga möjligheter klarade. Han har visserligen upp igen. Fokka säger domaren. Han kan inte ens höja armarna. Där kommer Ingemar slag igen. Där går Lloyd ner i däck igen. Tredje gången. Här. Däck. Han är upp igen. Han går upp igen, Ingemar slår honom igen. Och där, Lloyd går in i närkappen, tänker honom att klara sig på sin. Ingemar slår till honom. Men har det kommit slag till en höger till. Detta kan inte fortsätta, han får så mycket strik Lloyd att det är nästan omänskligt att han står på benen här i Gösta Eskohörman. Ingemar måste fullfölja. Där gick Lloyd i däck, definitivt igen. Fjärde gången i däck. 5, 6, 7. Han är uppe på fyra. Fortsätt säger domaren. Ingemar går långt fram. Fullständigt upp där. Det är godfarlig fot. Får in en plan till. Gå ner. Lloyd i golvet igen. 8, 5, 6, 7, 8, 9. Lloyd är uppe igen. Det är nästan omänskligt. Ingemar går fram. Lloyd försöker en vänster mot kropp. Men Ingemar rasar bara runt. Ner på golvet. Domare bryter matchen. Vi har fått en svensk världsmästare. Ingemar Johansson. Utan tvekan. En höger vars make man inte har skådat. I det här namnet på sig då. Ursäkta jag skriker. Men jag måste göra det. Och ni förstår att jag försöker att komma upp i ringen här. För att komma åt Ingemar Johansson. Och så har jag mikrofonen påkopplad här. Och vi är de första att gratulera den nya världsmästaren Ingemar Johansson. Tack så mycket. Grattis, grattis för hela tiden! Vad fint, vad snabbt och lätt, vad fint!
Ja, Stefan, det är någonting i varje. Inte någonting. Vi gick ut första högerslagen. Mm.